de kan göra saker så fint och så precis som ingen människa kan göra dem. Som några exempel som de hade, att man till exempel har problem i ögat med små vener som ligger på baksidan av ögat. Och att man istället, att man ska kunna liksom ta ett väldigt fint nål och introducera en medicin direkt in i en så här jätteliten ven. Och problemet är att om man skulle göra det själv, man skakar så väldigt mycket. Alltså man har de här små skakningarna som man inte ens är medveten om. Väldigt små amplitud, som är större än själva liksom venen som man ska stoppa den här medicinen i. Hvis du skulle få en ung pige till att fatta intresse för robotics, vad vill du säga till henne? Robotik kan ge allt som unga tjejer eller lite äldre tjejer också drömmer om. Man kan ju testa så väldigt många olika kunskaper i robotikfältet. Man kan lära sig att tillämpa matte, man kan bygga robotar eller liksom dockor som ser ut som robotar, rör sig som robotar, och sen kan man jobba med interaktion mellan maskin och människa eller lära sig mer om hur människor förhåller sig till varandra och implementera det i robotiksammanhang. Så att jag tror att robotik är ett område som ger väldigt mycket frihet och väldigt mycket olika typer av kunskap som alla kan hitta sig själv i.